Min mosters man kysste mig. Jag har blivit utsatt för våldtäktsförsök av färdtjänst och av min före detta chef. Jag har haft 3 jobb sedan jag tog min examen. På alla ställen så har män tafsat på mig. Jag gillar inte oralsex, men när jag inte ger det blir min man ledsen och tycker synd om sig själv. Jag är utsatt i mitt hem med en otäck assistent. Jag behöver hjälp med hygien, äta och gå på toa. Han säger att han kan ge mig massage och han tycker att jag är ren och fin mellan benen när han tvättar mig. Jag gick till doktorn med halsont. Jag fick klä mig bara trosorna. När jag var liten han tog in ett finger i mig. Han hade sin hand mellan mina ben. Jag blev kallad hora och slampa så länge jag kan minnas. Jag tvingades titta på porrfilm tillsammans med min pappa. En av killarna fick 4 eller 5 år gammal. Jag blev tafsad på typ 1000 gånger under åren. Jag blev tafsad på typ 1000 gånger. Jag är trött på att inte få ha min kropp i fred. Det räcker nu.